sant. Jag förstod. Vilket jävla. Okej. Med sina ödemarker har förvandlats till fritidsparker. Så skönt, och så skönt, och så skönt det ska bli. Och tänk vad bra för vår industri. Tänk i den här grande fram tidljus, när Närke är ett enda parkeringshus. Och skånska slätten så bördig och stor är fylld av varuhus och kontor. Så skönt, och så skönt, låta tanken höjer någonsättningen. Det bästa med saken är den att vi kan leva på arbetet från tredje världen. Så skönt, det är så skönt, och hör sen hur trevligt det surrar från aktiebörsen. Thank you.